Okej, då är vi igång igen. Alex bangade på träningen för att han fick han kom på att vi har flyttat om benpasset till idag. Så jag fick ett sms så 10 minuter innan vi skulle börja köra. Jag kommer inte. Jag har pappersarbete att göra. Ljuger. Men jag har Adam med mig. Adam! Nu kör vi! Pow! Det är bra, nu kan jag köra riktigt hårt idag. Paja ryggen, ska Adam bara fixa det. Vi ska köra ben idag. Fokuset idag är på framsida lår och rumpa. Så mycket framsida lår och rumpa, och jag har mina nya kläder på mig. Pow! Pow, pow, pow! Alltid roligt att träna i nya kläder, eller? Så kör vi! Jag börjar värma upp och sen kör vi igång med träningen. Det är dags för att köra första setet. Nu har jag värmt upp till 120. Det låter inte mycket för att vara knäböj, men jag kommer köra upphöjda knäböj.
Och det kommer vara så att jag kommer stå med tårna så. Jag kommer lägga all belastning på främre delen. Så min tanke är att alltid köra med full belastning på tårna. Så att hälarna bara touchar med stöd mot vikten. Och så kommer jag fokusera på att ha så rak rygg som möjligt. Så kommer ni få se hur det ser ut. Som ni såg så kör jag 6 repetitioner. Och det är det vi ska göra idag. Så det är tunga reps. Med tunga vikter. Tunga vikter för den här kroppen. Ett av de viktigaste sakerna i den här övningen är när ni kommer upp i toppläget. Att ni flexar låren. Att ni sträcker ut. Spänner. Och ju mer vikt ni lägger på utsidan av tårna, desto bättre kontakt kommer ni få på utsidan av låren. Så flexa låren. Spänn ordentligt i toppläget. Och känn kontakten. Då har jag kört klart den upphöjda knäböjen. Nu ska jag köra reverse lunges. Så upphöjda utfallssteg bakåt. Och det är just den upphöjningen som man får. Den gör att det blir så mycket djupare böj. Och du kommer åt rumpan mycket bättre. Och du får jävligt bra tryck i låren. Det blir en förlängd rörelse i utfallstegen. Jag har kört klart utfallstegen. Nu ska jag gå och köra den här. Så hacken. Så jag kör en omvänd med rumpan utåt. Och så fokuserar jag på att köra lite mer pump här. Så jag kör inte fulla sträckor, fulla rörelser. Kommer vi se. Den här övningen supersätter jag med hip thrusters. Och hip thrusters kör jag för att få bättre kontakt.
träna med gummibanden för att få kontakt med gluten lite bättre. Nu ska vi och köra. Okej, okay. Ska jag köra sista setet på den här hip-thrustern. Här kommer lite tips. När ni kör hip-thruster, jag brukar alltid lägga vikten på utsidan av hälen och lyfta upp tårna. Så att rörelsen går där. Så trycket är utsidan av tårna, utsidan av hälarna. Så lyft upp tårna, lägg ut fingrarna på utsidan av hälen. Därför kör jag också med gummiband för att man måste aktivt trycka ut knäna. Och då kopplar man på rumpan medius mycket bättre. Och då har jag fått bra kontakt. Sorry, jag har någonting där. Då har jag fått bra kontakt med glutsen. Så när jag kör mina andra tunga övningar så får jag ännu bättre kontakt med glutsen. Så testa det. Upp med tårna, ut på utsidan, kör med gummiband. Och så kör, sätt händerna alltid på rumpan när ni tränar. Och känn kontakten. Kontakt är viktigt. Snart klar med mitt pass. Jag har benspark kvar. Och jag väljer alltid den här maskinen för den är lite tyngre. Här. Ska vi köra full mag idag. Och testa. Sen är det liggande benkörlen kvar. Och jag kör 4 set på alla övningar. När jag kör så låga reps, 6-30 gånger. Och men de här 2 kör jag kanske 3 set beroende på hur mycket satt jag har kvar i benen. Så vi kör på. Då är jag klar med mitt benpass och det blev 3 set på bensparken och det blev 4 set på liggande hamstringskörlen. Det var tungt. Det är tungt med 6 reps. Jag försöker alltid köra till failure. Ni kommer ha mitt program här nedanför. Så det är, kolla i beskrivningen så har ni hela upplägget. Om ni vill se en lite schysstare, snyggare videoklipp på den här. Så Ashkan, jag kan länka den videon också. Ashkan och jag, vi tränade den här mitt första pass för 5 veckor sedan. Så körde vi den här tillsammans och den var, de har lagt lite mer tid på att klippa och redigera och såna grejer. Så kolla på den, den är riktigt bra. Bra information från Ashkan också, han är grym. Följ hans kanal, prenumerera. Men, nu får det räcka för idag. Och hoppas ni gillade träningen. Och se om vi plågas. Bra pump i låren. Nu ska jag hem. Då ska vi köra dubbelt eller kvitt till 21.
Ja, hopp, det blev väldigt jämn match så. Corona. Vad ska du göra? Släck så här. Okej, baby. Jag vann. Jag tror jag vann alla set. Ja. Du fuskar ju. Fuska? Hur fuskade jag? Hur? Berätta. Och du skjuter på ena sidan. Men vi hade ju smash, vi hade till och med smashförbud på sista setet. Kan vi jämföra hur du ser ut och hur jag ser ut? För att jag springer från den sidan till den sidan. Du kör fult spel. Jag kör smart spel. Det är så varm. Okej, bye. Medan Ida duschar, då ska jag börja laga mat. Och idag ska vi laga lasagne. Så, då kommer vi. Och ni kommer få se hur jag gör min lasagne. Det här är ingen nyttig lasagne. Det är en jävligt god lasagne. Och jag har testat massa olika sätt att göra det på. Och det här är mitt sätt. Så nu ska ni få se. Jag har haft i svartpeppar, salt, vitlök och lök, gul lök. Nu ska det här bara få steka lite och sen ska jag ha i grädde. Och du vet det här, jag gillar ju grädde, alltså, det ska vara gräddigt och gott. Så jag kör vanlig grädde. Fet, det ska vara ordentligt. Men innan jag ska ta i det så kommer jag ta i ungefär en halv sån här. Och sen ska jag ha i morötterna.
Då är min lasagne färdig och det blir så här. Man ska alltså låta den stå en liten stund innan man börjar servera.